kvällarna då drömde jag om ett nytt jobb, programleda den stora festivalen. Och jag ringde cheferna om natten tills de bad mig skriva på kontrakten. Mina damer och herrar, ända sedan 1958 har Melodifestivalen varit en stor del av det svenska folket. I år är det jag och min begåvade kollega Marie Sandahl som har fått den stora äran. Förlåt. När jag föddes 83 var stark direkt högsta mode. Främling vann, Carola blev succé. Jag tänk på många stjärnor vi har fått se. Abba, Björn Skifs, Eva Rydberg, Lotta Engberg, Anna Bok, Eva Dahlgren, Tidjare Stad, vi kör här.